Jag har slutat lägga vikt på relationer, för det skadar mig. Det märker jag. Jag har faktiskt insett att det enda jag har är mig själv. Barn och unga i Sverige som behöver bo någon annanstans än hemma kan placeras i familjehem, hem för vård eller boende, stödboende eller särskilt ungdomshem. Särskilda ungdomshem drivs av Statens institutionsstyrelse, SIS. Bara här kan barns fri- och rättigheter kraftigt begränsas. En följd av placeringen på ett särskilt ungdomshem är att barns och ungas relation begränsas och påverkas. Begränsningarna drabbar också deras familjer och vänner. Unga som placerades på särskilt ungdomshem har följts över nästan 10 år i en studie vid Linnéuniversitetet. Forskarna har fört dialog med personer som på olika sätt har erfarenheter av placeringar utanför hemmet. I filmen reflekterar dessa personer och forskarna över vad institutionsvård gör med ungas relationer. Jag var placerad sedan jag föddes. Mamma och pappa hämtade mig på BB. Så det blev ett jourplacering när jag föddes där. Som blev familjehem där jag växte upp. Så jag har varit inom socialtjänsten och vad säger man, myndigheter typ mer eller mindre hela mitt liv. Och både gott och ont. Det har påverkat mig, eller påverkat mitt liv i stort sett, alltså hela livet, eller man säger. Från att jag växte upp och hade socialtjänsten hemma som jag inte visste vilka de tanterna var liksom. Till att placeras på ett HVB-hem emot mitt vilja och sådär. Kom där. Första HVB-hemmet var jag ju inte alls jättepigg på. Jag fick fram fört det till att mamma och pappa vill inte ha hem dig. Och det var ju alltid min oro att få flytta. Så det beskedet så gick ju min värld sönder. Att ja, nu händer det. Nu ska jag få flytta och de vill inte ha mig längre. Och man kände sig så övergiven och ensam. Att man inte riktigt visste vart man skulle. Jag fick inte vara med på resan heller emot det beslutet, utan det togs emellan de vuxna på möten och sådär som jag inte fick vara med på. Det blev som ett slag i magen. Ska vi komma då? Så. Vår ingång i den här studien och som vi tänker är att relationer är liksom grundläggande för oss människor. Det är liksom så vi begriper omvärlden, begriper andra människor, men också förstår oss själva. Det är liksom i relationer som det skapas. Om man då tänker att man mot sin vilja skiljs ifrån de vanliga sociala sammanhangen och kommer till helt nya, där det är nya relationer till ungdomar och nya relationer till personal, så begränsas ju det också. Det skapar stora utmaningar för ungdomarna att förstå vad det är som händer. Och att begripa livet och begripa vad som händer med en själv i det. Institutionplaceringen måste bli bättre på att ta hand om de olika typer av relationer som har betydelse för barnens liv. Personalen här är väldigt... De tycker inte vi ska snacka så mycket om våra problem. För det kan lätt alltså påverka andra. Alltså det kan få folk att säga massa grejer som inte är sant. Och de sa att om vi inte pratar om våra problem så blir det bättre för gruppen. För det kan bara komma tillbaka. Jag tänker att restriktioner och begränsningar behövs ju. Många gånger för att skydda barnet eller den unga själv. Men det behöver också vara individuellt utformat. Idag tycker jag att det är för kantigt. Det är antingen eller, antingen blir man inlåst och då blir man inlåst. Eller så ska man vara öppet och då är det öppet. Många av de ungdomar och barn som vi placerar, de har ju den här typen av svårigheter.
som kanske skulle behöva att nu måste du stanna här en vecka. Nu låser vi dörren och det här har hänt. Nu låser vi dörren en vecka. Jag hade önskat att det fanns en mer möjlighet till individuellt utformat. Att till exempel HVB fick också möjligheten att ibland begränsa så att man inte behövde hamna på SIS i de lägena. När jag funderat på det så tänker jag att vi resonerar olika kring relationer när det kommer till ungdomar på SIS-institutioner eller på behandlingshem jämfört med om man tänker på de barn och ungdomar som är placerade i familjehem. I den vården är relationerna en mycket mer aktiv del av vården. Man fokuserar mycket på det, man tycker det är viktigt att liksom ha goda relationer. Man försöker hjälpa till med det. Man pratar mycket om det. Medan när det kommer till behandlingshems- och SIS-institutioner så jag tror inte att vi tycker att den är oviktig, men den blir inte i fokus på samma sätt. Och jag tänker att de här ungdomarna ska komma ut i något slags ungvuxenliv och skulle behöva jättemycket hjälp med att liksom, hur skapar jag goda relationer, hur bibehåller jag goda relationer och hur tar jag avstånd från dåliga relationer. Men det finns tillfällen när de inte är där och vi kan prata ordentligt. Sedan är ju väggarna så tunna också. Det är ju jätteenkelt att prata igenom dem. Så har det ju hänt att man ibland har suttit på kvällarna och snackat. Speciellt när någon har bråkat med sina föräldrar eller är allmänt nere. Jag tappar kontakten väldigt mycket med min pappa. Min pappa fick tillsägelser om att inte köpa grejer och så här till mig. Och jag blev kallad bortskämd snorunge och sådär. Och de hotade med att ställa in hemresor och sådär med allt. Och hände även att man fick hemresor inställda på grund av typ ingenting. Jag upplevde och kände att det var personalen som satte begränsningar. I det hela. De tyckte att pappa skulle hålla sig undan den första månaden. Att låta mig vara i fred. Medan jag gick och undrade varför han inte hörde av sig. Jag tyckte att de kom emellan liksom, vår relation. Som var viktig. Även om vi har familjer med problem. Fortfarande förväntar vi oss från våra mammor och pappor att vara där, att skydda oss. Placeringen skakar den här bilden och gör att barn har väldigt svårt att förstå vad som händer. Här är det möjligt att min mamma och pappa gjorde ingenting. Eller här är det möjligt att min mamma och pappa var de som ringde socialtjänsten. Och det var de som placerade mig. Om man inte har fått en hjälp i det att förstå liksom, och begripliggöra de här relationerna så blir man nästan på än mer utlämnad istället. Till relationer som kanske inte alltid får en att må så bra. När vi träffade ungdomar så var de i 20-årsåldern. Och det är liksom en tid man ska vidga livet. Kanske liksom distansera sig mer från sin ursprungsfamilj. Och det blev väl lite förvånade över att vi inte riktigt fann. För många ungdomarna så var de, eller unga vuxna som de var då, var de mer i processen av att arbeta ganska mycket med sina föräldrarrelationer. Precis så placeras tonåringar, unga tonåringar själva ju. Det är inte som inom sjukvården där man placeras med sina föräldrar. Utan man blir lyft ur sitt sammanhang och placerad här utan familj. Och det gör ju att man måste jobba fokuserat med att återknyta dem och alltså hjälpa föräldrarna att få en ingång och liksom kunna vara ett stöd även under placeringen. De absolut flesta av våra ungdomar har ju familj och nätverk som är en resurs och som vill hjälpa dem. Sen kan det finnas enstaka ungdomar som behöver hjälp att med hjälp att förstå sina föräldrars fungerande där det har funnits våld eller det har funnits
oftast har det kanske också någon typ av psykisk sjukdom eller så, att det blir väldigt svårt och obegripligt sammanhang för den unga, eller att de faktiskt har varit utsatta, och då kan de behöva hjälp att förhålla sig till det och se vad kan jag få av mina föräldrar, vad kan jag inte. Men det är en sån liten del. De absolut flesta har familj och nätverk som vill stötta dem i rätt riktning och som är en resurs. Om de bara hade lyssnat och pratat med oss, alltså med både mina föräldrar och med mig, så hade de förstått hur illa det var. Och jag hade inte börjat flippa ut som jag gjorde. Det hade sparat så mycket tid. Min pappa sa alltid att man kunde lita på ens föräldrar och familjen. Men där kan jag se att det har jag insett att det, oavsett vad, så kan du inte lita på någon annan än dig själv. Och inte ens det, ifall du går över gränserna. Ska man ju säga att den här studien vi gjorde och de erfarenheterna som ungdomarna pratar om, det var ju snart 10 år sedan, eller det är 10 år sedan. Så de begränsningar, det sättet man arbetade med att begränsa ungdomars kontakter, det ser annorlunda ut idag. Det vet vi. Så på vilket fall på flera ungdomshem så jobbar man på ett annat sätt. Och där man har mycket mer kontakt med familj och vänner. Men det som var då och som jag nog ändå tror kan hänga kvar fortfarande, och som ju alltid finns också en fara att man faller tillbaka till, det är ju att man ser att det här är att vi jobbar med ungdomen och det är ungdomens liv man har på institutionen. Och det tror vi är en farlig väg att gå, för ungdomarna är, det här är livet de kommer ifrån, och det är också där de ska tillbaka till efterplaceringen på ett eller annat sätt. Så. Och därför så är det viktigt att jobba med de här relationerna under placeringen. Det är liksom, jag kan tänka, alltså det är ingenting man kan välja bort. Väljer man bort det så väljer man också, då begränsar man ungdomarnas liv rätt stort. Det är verkligen den här tonåren när man är, när man tror att man klarar sig själv och kan själv. Men man ändå vill krypa upp i mammas knä liksom och känner sig så liten. Så längtan hem var ju, ja, enorm. Jag minns att jag ringde socialtjänsten typ nästan dagligen och grät om att jag bara ville hem och jag ville inte vara kvar här, för att det var sån misär på något sätt. Vet att man har tagit vissa kliv i att ge ungdomarna större frihet och att också arbeta med den friheten. Och det tror jag är viktiga steg i förändringen. Att en del av att vara placerad är att jobba med relationerna inom och utom. Och att det är en del i att kunna klara sig. Det handlar ju också om att faktiskt göra rätt och fel val, och att om man får mer utrymme att göra de valen redan när man är på behandlingshem, så tror jag att man har större chans att lyckas och liksom må bra sen. Så jag, det tror jag är en förändring som är delvis på väg, men som jag tror att vi behöver bli mer aktiva i. Jag upplever att socialtjänsten, under de 20 åren som jag har jobbat med barn och ungdomar inom socialtjänsten, så har vi gjort en enorm utveckling från där vi har suttit som specialister och tittat på familjen och kommit med bedömningar och så vidare. Så jobbar vi tillsammans med familjen idag och frågar efter deras lösningar och tittar på deras nätverk. Hur ska vi hjälpas åt för att ni ska kunna ta hand om ert barn på bästa sätt och så vidare. Den resan är jättestor, en stor förändring under de åren jag har jobbat, och jag upplever inte att den resan är gjord inom institutionsvården. Grundinställningen är att man ska få ha kontakt med den familj och de vänner man vill, om det inte är så att det tydligt kan påtalas att det är ett men för vården eller för utvecklingen, då går man in och begränsar. Medan för 10 år sedan så var det kanske mycket mer allmänna begränsningar och enstaka släpptes igenom. Så att det är en stor förändring. Relationer utanför vårdtiden här, det är ju också helt avgörande för hur det går sen efter att man lämnar den här låsbara formen. De här 2 senaste åren så har vi haft ett projekt här i Hässleholm, och det är en institution i norr också, där vi har resurser utsatta, en familj- och nätverksbehandlare per behandlingsavdelning.
Och där man har då 7 ungdomar eller 7 familjer som man jobbar fokuserat med att hjälpa till och från början informera och kartlägga kunskap som föräldrarna har men, om sin unge. Men sen också hjälpa till att fysiskt få dem hit på besök. Tågbiljetter, resor, vi har ungdomar från hela Sverige. Det är inte så lätt för alla föräldrar att ta sig hit. Men sen ännu viktigare att ha hemresor tillsammans med personal först och sen utökat och så. Så att den resursen uttalat att här en person ska gå till denna resursen, det blir ju hjälpsamt för de individuella institutionerna att veta att det här är avsatt för detta arbetet och det gör en avgörande skillnad. Vi kan redan se att det har varit kortare tid i behov av att vara på låsbar institution så placeringstiden har kortat och ett större antal av ungdomarna har kunnat flytta hem till de biologiska föräldrarna efter placeringstiden än innan vi hade det. Så viljan, förståelsen av att det behövs och viljan att få till det, jag tror jag finns. Men det är ju fortfarande det vi är inne på, balansgången på hur ska man använda resurserna som vi har. Som jag inte tror är löst. För mig är det bara tomt. Jag är bara ett tomt skal. Jag är för mig själv. Det viktigaste av allt, låt personen vara med på resan och kör inte över den. Jag har haft en motorväg över mitt huvud. Även om man är omyndig och har liksom andra som med vårdnadshavare och liknande så är man ändå individ med känslor och vilja och man själv kanske dels vill bearbeta processen och det man får till sig. Och dels, man kanske kommer med egna förslag. Kan vi inte göra så här att jag bor hemma hos mamma och pappa så länge och så kan jag träffa min kontaktperson varannan dag istället under en tid och se om det fungerar istället. Alltså låt personen få vara med på diskussioner, på beslut och liknande för att jag vet många gånger som jag själv kanske inte alltid vetat vad som är bäst för mig själv och vad jag velat och sådana grejer. Men låt mig åtminstone få veta. Hur går tankarna? Varför planerar ni så här? Hur kommer det sig att ni ska placera mig någon annanstans än hemma just nu? Idag har jag det bra. Jag bor själv. Jag studerar. Jag har hund. Jag går mycket i skogen. Jag umgås med familj och vänner. Jag har ett framtidsmål och en framtid framför mig. Det har inte jag haft. Det har jag en gång i tiden trott att jag inte skulle få. Jag fick min familj tillbaka. Jag har hamnat i min bättre version av mig själv. Och jag trivs i den versionen. Så från botten till toppen. Eller mot toppen i alla fall. Man blir väl aldrig nöjd.